Hej, Inga-Lin Nyström heter jag och är lektor i konservering på Institutionen för kulturvård. Och jag ska berätta lite om hur vi jobbar i ett tvärvetenskapligt projekt som handlar om Hälsinglands inredningskultur. Det är ett samarbete mellan, Göteborgs universitet, Chalmers, Riksantikvarieämbetet, Linköpings universitet och Stockholms universitet. Vi samarbetar mellan både museivärlden och forskarvärlden, och här kan vi se lite av forskargruppen. Och syftet är att undersöka hälsingegårdarnas inredningskultur då utifrån en mer holistisk kontext och att förstå dåtidens handel och utveckla metoder för analys och samtidigt skapa en plattform för conservation science som numera då står under heritage science. Och forskningsfrågorna har varit vilka tekniker och material har använts och kan vi se verktygsspår och råmaterial och kan det säga någonting då om tillverkningsteknikerna eller hur man har gått tillväga när man har producerat de här den här folkliga konsten. Samtidigt har vi ju mer humanistiska frågor som vilka var hantverkarna och hur kan man förstå föremålen och tillverkningen utifrån den här samtiden och vad kan mönster och kulörer säga och hur kan det förstås. Och vi jobbar utifrån konstteknologisk källforskning vilket innebär att vi då tittar på olika typer av källor och jobbar framförallt utifrån objektet. Vi gör också rekonstruktioner för att förstå tillverkningsteknikerna och använder oss av naturvetenskapliga analysmetoder. Och här kan ni också se lite hur var vi rör oss. För att vi har ju forskare både från humaniora och inom naturvetenskap. Så att det är konstvetare, etnologer, conservation scientist, kemister, fysiker och konservatorer. Och ATSR det innebär att det är ett holistiskt perspektiv då för att förstå att man försöker då se till all realia och fakta och det som då kan säga någonting om tillverkningsteknik och materialinnehåll. Olika källor då kan ge olika kunskaper, objektet själv och indirekt och direkt information från konstnären. Realia som vi kallar det, och det är alltså verktyg, schabloner och olika målarverktyg och så vidare. Samtida information, alltså från den tid då objektet tillverkades. Och moderna studier, facklitteratur och rekonstruktioner. Och rekonstruktioner kommer jag ta fasta på lite här idag eftersom jag vill knyta an till hantverksforskning. Samtidigt kommer jag också att visa en bildkavalkad på våra analysmetoder. Ska vi se här. Så att det kan vara olika källtexter. Så här. Jag kommer visa ganska mycket bilder. Schabloner. Vi håller på med att tillverka autentiska referenser för att kunna göra de här analyserna. Och då behöver vi titta på källtexter för att förstå hur man har tillverkat färgen och färgämnena. Och här kan ni se lite hur de här proverna kan se ut. Oj, varför händer ingenting här? Oj. Rekonstruktion också, att man försöker återskapa materialet. Det är lite som experimentell arkeologi här. Det här är för att försöka förstå och känna. Det är väldigt mycket de här taktila. Att känna, beröra, lukta, höra, lyssna in materialet. Och rekonstruktion kan ju vara så här. Till exempel att man försöker förstå måleriprocessen. Vi försöker nyttja i den mån det går icke-invasiva metoder där man inte behöver ta prover eller icke-destruktiva metoder där man inte förstör provet så att man kan göra så många analyser som möjligt på ett och samma prov. I det fallen destruktiva metoder används så är det i slutskedet av själva analysen. Och så här kan det se ut ute i fält. Vi använder mikroskop och vi använder olika spektraltekniker.
så man kan förstå färgskiktet på olika plan. Det kan se ut så här i olika museimagasin. Man kan använda portabel ramanutrustning för att få fingeravtryck, kan man säga, av olika pigment och färgämnen. En annan dispersiv raman. FTIR då, för att få en första indikation om bindmedel. Och då kan det se ut så där. Vi tar ju prover för att göra kompletterande analyser. Och i labbet så är det olika mikroskop där också. Och ska vi se här. Spottest kan man göra. Och här har vi raman. Så där kan man titta på pigmentagglomerat. Och ser ett spektrum ut så här. För att säga något om indigo. Och nu är det stopp. Resultatet. Tackar.